Tja allihopa och välkomna till ett nytt inlägg här på min kanal. Jag hoppas att ni mår jättebra. Idag tänkte jag prova på nu ett helt nytt prank. För att ni kanske har märkt att jag typ inte lagt upp ett enda prank sen efter mitt lyric prank på syrran. Och det är ganska stelt tycker jag. Och ja, jag måste börja göra lite mer pranks så det kan underhålla er tittare då. Och det prank jag tänkte göra idag är en riktig klassiker. Den kan bli tråkig, men ändå kan det bli riktigt rolig. Man vet ju aldrig. Och det är nämligen doorbell prank, alltså dörrklockeprank. För ja, jag ska till mina föräldrar snart och jag ska äta middag hos dem. Och jag tänkte försöka pranka dem med en sån här klassiker, ni vet, man sätter upp en bluetooth speaker någonstans precis vid dörren och så spelar man upp och så ser hur många gånger de kommer att öppna dörren och tro att det är någon som busringer. Jag vet ju aldrig. Antingen så kan det bli en riktig succé eller så kan det bli en riktig flopp. Jag har ingen aning om hur här kommer att gå. Men det är bara att hålla tummarna på allra bästa. Så, nu drar vi till mina päron. Så, nu är jag hemma hos mina föräldrar då. Och nu måste jag prata lite tyst för annars kanske de misstänker någonting. Men okej, nu kommer det gå ut på att så här. Jag kommer installera den här bluetooth-spiken då. Uppe i deras hatthylla där det ligger kepsar. Jag ska lägga den då i kepsen för och ringsignalen, alltså klocksignalen kommer precis därifrån. Så, det kommer bli perfekt. Och så ska jag försöka rigga upp den här kameran som jag spelar in med just nu. Och så ska jag använda min iPad för att spela in mig in i badrummet då. För får man hoppas att det inte blir för dålig signal. Men det borde nog kunna funka. Och så ska ni få se mig i en vinkel. Och så en annan vinkel från hallen där jag kommer rigga upp den här kameran då. Så nu hoppas vi för guds skull att det här breaken kommer bra. Så önskar mig all lycka till allihopa. Nu kör vi. Jag måste gå på toa. Jag har hållit mig sedan jag gick hemifrån. Jag hade bra när jag gjorde det. Kunde man igår se en annan slags demonstration. Den första måndagen i maj varje år är nämligen den årliga Mettgalan, en extremt exklusiv insamlingsgala till Metropolitan Museum of Arts kostymavdelning, ledd av den tenhårda Vogue-redaktören Anna Wintour. Modeten Wintour styr inbjudningarna till galan med hjärnan och bara de allra mest listande fannarna är välkomna. Det är modevärldens julafton där vem man bär som vem man är. R&B-artisten Rihanna följde årets tema som var designen Ray Kawabuko och hennes modemärke Comte Garçon. Rapparen Nicki Minaj klädde sig i svenska H&M. Och bakom superstjärnan Madonnas kamouflage mönstrade klänning från Moschino fanns ett budskap om fred. Well, I'm sure you know what's going on in the White House right now. Dictators, things like that. Den iranska filmskaparen Kayvan Karimi dömdes till 6 års fängelse och 223 piskrapp i Iran. Och 223 pisk? Nu har han sett fri villkorligt till den människorättsorganisationen Amnesty International i ett pressmeddelande. Mer om det här kan ni läsa på vår hemsida. Det otroligt framgångsrika musikkollektivet RMH meddelade nämligen i en bild på Instagram att man lägger ner. Låt som en brötta eller sånt där. Har du någon app någonstans? Du fiser någonstans. Vadå? Jag har en... It's a doorbell prank. Då
Warrior Prank. Ja, men dörrklocke-prank, du vet. Ja, men det, ja, det skulle vara faktiskt lätt, men först tänkte jag att det är ingen som trycker på knappen, men då tänkte jag... Ja, det lät inte som det som jag riktigt. Nej. Det lät mer som om man satt och fes. Ja, ja. Men, så att... Ja, som sagt, kör och tittar upp. Det där har varit redig flopp, men jag hoppas att ni tittar om videon och att vi ses i nästa inlägg. Kör då!